Löts kyrka är byggd i mitten av 1800-talet av Peter Isberg efter ritningar upprättade av Nils Isak Lövgren men omarbetade av arkitekten vid överintendensämbetet Theodor Edberg. Nybyggnaden var nödvändig då den gamla kyrkan blivit för liten för den växande befolkningen. Tornet är dock från 1100-talet och påbyggt cirka år 1200. Det var från början och under ganska lång tid ett försvarstorn med ett stort antal välvda rum, murtrappor samt även en cell. En medeltida ingång till tornet finns cirka tio meter över markytan. Och längre ner på södra muren finns en ingång från 1800-talet varifrån man kunde ta sig direkt upp till klockorna utan att passera kyrkorummet. Lanterninen på tornet kom på plats i slutet av 1700-talet. Klockorna hängde från början i tornet men flyttades sedan ut till en klockstapel. När denna stapel som fanns omnämnd i slutet av 1500-talet ersattes med en nya i mitten av 1600-talet deltog enligt anteckningar ”finnarna på slottet” i arbetet, det vill säga arbetare på Borgholms slott. Klockorna flyttades upp i tornet igen i slutet av 1700-talet samtidigt som klockstapeln revs. När man våren 1842 började bygga den nuvarande kyrkan tog man sten från den gamla och redan efter fem månader kunde man fira den första gudstjänsten i den nya kyrkan. Innan vi tittar in i kyrkan ska vi se närmare på en märklig husliknande gravvård på kyrkogården. Den plåtklädda graven är av en modell som brukar kallas stupa, och det är den enda bevarade av sitt slag i Växjö stift. Gravorden som är från 1821 är över riksdagsmannen Olof Larsson i Tjurlös och dennes hustru Kerstin Andersdotter. Graven kallas i folkmun för Tjurlösa graven. Detta var en mycket vanlig form av grav på 16, 17 och ända in i början av 1800-talet och här på Öland fanns flera, exempelvis i Böda och Sandby. In till kyrkogården finns tre stigluckor av trä tillverkade på 1700-talet. I vapenhuset får vi en uppfattning om hur de många rummen i tornet ser ut. Altaruppsatsen har ett ramverk som är ritat av arkitekt Albert Törnqvist och tillverkat av Olof Jakobsson. Altartavlan med motivet Uppståndelsen är målad av, som det står i protokollen, ”en i Kalmar boende skicklig artist, som inom stiftet förfärdigat sådana till församlingarnas fulla belåtenhet”. Den hette Sven Gustaf Lindblom, som hade en tavla i Kungsholms kyrka som förebild, en tavla målad av Fredrik Westin. Den tidigare altartavlan från 1770-talet som hänger på Södra Långhusvägen är tillverkad av Anders G Wadsten. Dopfunten av gotländsk kalksten är från 1200-talet. Den kom från 1770-talet att användas som sockel under predikstolen och på 1800-talet flyttades den ut på kyrkogården, stod sedan upp- och, och användes under mer än 80 år som sockel till en solvisare. Det fanns 1899 förslag på att göra i ordning och låta den flytta tillbaka in i kyrkan men så skedde inte förrän 1923. Det stora dopfatet skänkt till kyrkan på 1950-talet. Byggmästare Olof Jakobsson har även skapat predikstolen. I koret står en brudbänk, en så kallad säla, en vändbänkskonstruktion från 1771. I sakristian finner vi två skåp, varav ett mindre är från 1700-talet. Det större av de båda är sammansatt av delar från olika tider, men har dörrar vars panor är prydda med målningar från det tidiga 1700-talet. Orgen byggdes 1965 av Västbo Orgelbyggeri i Långaryd, som hör till Småland men som ligger i Hallands län. Man har låtit behålla orgelfasaden som ritades av arkitekt Otto August Mankell efter ett förslag av fyrmästare H A R Sidén för den tidigare orgen från 1882, som byggdes av Carl August Johansson. Denna ersatte då en orgel som hade inköpts i mitten av 1800-talet från Mönsterås kyrka, men byggd av Magnus Åhrman redan 1670.